Börjesson tar emot den, vickar fram den till Hamrin. Och Hamrin står och väntar nu på att tyskarna ska anfalla honom. Går med bollen, de kommer så småningom först nu. Och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar där så blir två man. Vickar sig till och du han skulle i mål! Ja! Några andra lirare och lilla jag har satt upp en skiffelgrupp i vårat lag. Det har blivit populärt bland vår publik. Så nu skifflar vi in målen till musik. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. I mål! Till Italien Bergerus for en dag för att leta gubbar till vårt VM-lag. Många trodde proffsen allt för gamla var. Döm om deras hetnad när Bergerus sa. De hänger med, ja! De hänger med, ja! Har någon anledning så gör de faktiskt det. I mål! Sen i VM gick det faktiskt ganska bra. Fastän många idrottsredaktörer sa, detta lag har ingen chans att hänga kvar. Det var då så gubben skolan gav sitt svar. Vi hänger med, oj, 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 oj. Vi hänger med, oj, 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 oj. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Scenerna här på Nya Ulleri kan absolut inte beskrivas på något vis. Och ett sånt cirkusnummer, ett fantastiskt nummer utav Hamrin.